Hej allesammans och varmt välkomna tillbaka till Sagosverige. Glöm inte att prenumerera på kanalen och slipa yxan. Nej, vänta, glöm yxan. Klicka på gilla-knappen istället, det är mycket säkrare. Idag ska vi prata om Sveriges mest kända kändisar genom tiderna. Nej, inte ABBA. Inte Zlatan. Vi ska prata om de där skäggiga typerna som sägs ha druckit ur dödskallar, haft horn på hjälmarna och skrämt livet ur hela Europa. Vi ska prata om vikingarna. Men vänta lite, var de verkligen så där smutsiga och blodtörstiga som i filmerna? Eller var de egentligen modeintresserade handelsmän som älskade att kamma håret? Idag ska vi skilja sagan från sanningen. Vi ska krossa myter snabbare än Tor krossar jättar med Mjölner. Är ni redo att kliva ombord på långskeppet? Här är 12 sanningar och lögner om våra förfäder som kommer få dig att se på historien med helt nya ögon. Nu kör vi! Mot Valhall eller kanske bara till Birka. Fakta 1. De hade inte horn på hjälmarna. Förlåt Hollywood. Vi börjar med den största lögnen av alla. Om du går in i en souvenirbutik i Gamla stan ser du hjälmar med horn överallt. Men sanningen är, ingen viking har någonsin haft horn på hjälmen. Aldrig. Någonsin. Tänk efter själv. Om du är i strid och någon slår mot dig med ett svärd, vill du ha 2 praktiska handtag på huvudet som fienden kan greppa tag i? Eller som svärdet kan fastna i så att nacken bryts? Nej, precis. Vikingarnas hjälmar var släta och konformade för att svärd skulle glida av dem. Idén med hornen kom faktiskt från 1800-talets operakostymer, Wagners operor, där man ville att vikingarna skulle se extra barbariska ut. Så nästa gång du ser en plasthjälm med horn, skratta lite inombords. Det är teater, inte historia. Fakta 2. De var renligare än du tror. Lördagsbadet. Många tror att vikingar var smutsiga barbarer som luktade gammal get. Fel. Arkeologer har hittat fler kammar, pincetter, rakknivar och örslevar för att rensa öronvax än vapen i många vikingagravar. De badade faktiskt minst en gång i veckan. På lördagar. Ordet lördag på svenska kommer från fornnordiskans laugardagur, vilket betyder tvättdag eller baddag. På den tiden badade folk i resten av Europa kanske en gång om året, om de hade tur. Engelska präster klagade till och med i brev på att vikingarna var för rena och kammade håret varje dag för att förföra de engelska kvinnorna. Så ja, vikingarna var dåtidens hipsters med perfekt skäggvård. Fakta 3. Viking var ett jobb, inte ett folk. Man kunde inte vara en viking, man kunde gå i viking. Ordet beskriver en handling, att åka ut på plundringståg eller handelsexpedition till sjöss. Hemma på gården var man bonde, fiskare eller hantverkare. De flesta nordbor på den tiden åkte aldrig utomlands. De stannade hemma, odlade korn, matade grisarna och levde ganska lugna liv. Det var bara en liten grupp unga, äventyrslystna och kanske lite bråkiga, män som gav sig iväg. Så att kalla alla nordbor för vikingar är som att kalla alla svenskar idag för Ullared-shoppare, bara för att vissa åker dit. Fakta 4. Kvinnorna var cheferna, nycklarna till makten. Vikingatidens kvinnor var inga tysta möss som satt i hörnet. Tvärtom. Medan männen var ute och reste, ibland i åratal, var det husfrun som styrde gården. Hon hade ansvar för ekonomin, djuren, trälarna och maten. Symbolen för hennes makt var nycklarna som hon bar i bältet. Att ha nycklarna till förråden betydde att man bestämde. Kvinnor kunde äga mark, begära skilsmässa, om mannen var lat eller slog henne, och till och med bli riktigt rika och mäktiga. Det finns gravar som Osebergsskeppet i Norge där kvinnor begravts med enorma rikedomar, vilket visar att de var hövdingar eller drottningar. Girl power fanns redan på 800-talet. Fakta 5. De hittade Amerika 500 år före Columbus. Christopher Columbus, släng dig i väggen. Långt innan han upptäckte Amerika hade en viking vid namn Leif Eriksson redan varit där. Runt år 1000 seglade han från Grönland och landsteg i vad han kallade Vinland. Troligen dagens Newfoundland i Kanada. Arkeologer har hittat resterna av en vikingabosättning vid Lance och Meadows i Kanada.
De stannade inte så länge. De kom ihop sig med lokalbefolkningen, som de kallade skrälingar, men de var där. Så tekniskt sett var den första européerna i Amerika svenskar, norrmän och islänningar. Det är ni. Fakta 6, de drack inte ur dödskallar. Det här är en annan seglivad myt. Skål, säger vi när vi dricker. Vissa tror att det kommer från ordet skalle och att vikingarna drack öl ur sina fienders kranier. Det låter metal, men det är fel. Myten uppstod på 1600-talet när en dansk forskare översatte en gammal text fel. I texten stod det att hjältarna i Valhall drack ur Bjugnevidum hausa, vilket betyder böjda grenar av skallar. Det var en poetisk omskrivning för horn. De drack ur kohorn. Översättaren missade det poetiska och trodde de menade riktiga huvuden. Så nej, inga järnsubstanser i mjödet, tack. Fakta 7. De älskade färgglada kläder. Ingen grå sörk. I filmer har vikingar ofta på sig bruna, gråa och svarta läderkläder. Tråkigt. Sanningen är att de älskade färg. De ville synas. De använde växter och mineraler för att färga sina kläder i rött, blått, gult och grönt. Blått var särskilt dyrt och exklusivt. Om du såg en viking i en klarblå tunika visste du att han hade pengar. De bar också smycken av guld, silver, bärnsten och färgglada glaspärlor. En vikingahövding såg mer ut som en påfågel än en smutsig luffare. De ville visa upp sin rikedom. Bling bling var viktigt även då. Fakta 8. Mjödet var heligt, men ölen var vardag. Vi pratar ofta om mjöd, en alkoholhaltig dryck gjord på honung. Men mjöd var dyrt och dracks mest vid fester och religiösa ceremonier. Till vardags drack man öl, ale. Och då menar jag alla, män, kvinnor och till och med barn. Varför? För att vattnet ofta var smutsigt och fullt av bakterier. I processen när man brygger öl kokar man vattnet, vilket dödar bakterierna. Dessutom var ölen ganska svag alkoholmässigt, mer som en näringsrik soppa som man drack till frukost. Så vikingarna var inte konstant fulla. De var bara vätskebalanserade på ett säkert sätt. Fakta 9. De trodde inte att jorden var platt, kanske. Det är lätt att tro att folk förr i tiden var dumma och trodde jorden var en pannkaka. Men vikingarna var mästerliga navigatörer. De seglade över öppet hav till Island, Grönland och Amerika utan kompass. De använde solen, stjärnorna, havsströmmar och fåglar för att hitta vägen. Vissa forskare tror att de använde solstenar, kristaller av islandspat, för att se var solen stod även när det var molnigt. Genom att titta genom stenen kunde de se polariserat ljus och räkna ut solens position. Det är avancerad fysik. Om de trodde jorden var platt eller rund vet vi inte exakt, men de visste definitivt hur man hittade runt på den. Fakta 10. Bärsärkar var kanske höga på svamp. Vi har alla hört om bärsärkar, krigare som gick in i ett raseri, bet i sina sköldar och inte kände smärta. Ordet betyder troligen björnsärk, någon som bär björnskinn. Men hur blev de så galna? En teori är att de åt flugsvamp, röd flugsvamp, eller bollmört innan strid för att hamna i trans. En annan teori är att det var en form av självhypnos eller en ritual där de piskade upp varandra till en psykos. Oavsett vad det var de livsfarliga, men de var också besvärliga att ha med på skeppen. Tänk er en kille som får raseriutbrott bara för att någon snarkar. Inte den bästa resekompisen. Fakta 11. Torshammare var en protestsymbol. Under slutet av vikingatiden började kristendomen komma till Norden. Många döpte sig men andra vägrade. Som en tyst eller högljudd protest började de bära smycken formade som Torshammare, mjölner runt halsen. Det var deras sätt att säga: du kan behålla ditt kors. Jag håller mig till den gamla guden som slår jättar med en hammare. Det är därför vi hittar så många Torshammare just från den perioden. Det var en identitetsmarkör, ungefär som att ha en bandtröja idag. Team Tor vs Team Jesus. Fakta 12. De försvann inte, de blev oss vart tog vikingarna vägen. Dog de ut? Nej, de slutade bara gå i viking. Kristendomen förändrade samhället. Kungariken bildades, Sverige, Norge, Danmark.
och det blev olagligt och omodernt att åka runt och plundra. De blev handelsmän, bönder och stadsbor. Språket de talade, fornnordiska, utvecklades till svenska, norska, danska och isländska. Så om du heter Sven, Björn, Freja eller Astrid, då bär du ett vikinganamn. Och om du gillar att bada på lördagar, dricka öl och resa utomlands, ja, då finns det nog en liten viking i dig också. Så, mina vänner, nästa gång ni ser en film med hornprydda, smutsiga barbarer som skriker okontrollerat, le lite överseende. Ni vet nu sanningen. Vikingarna var renliga, modemedvetna, kvinnostyrda, Amerikaupptäckande ingenjörer som hellre drack ur horn än skallar. Vilken myt trodde du på innan idag? Blev du besviken över att hornen är fake? Eller glad över att de var rena? Skriv en kommentar och berätta. Och om du vill ha mer sanningar om vår galna historia, glöm inte att gilla videon och prenumerera på Sagosverige. Vi ses i nästa avsnitt. Må Oden ge er vind i seglen. Hej då!